Vi har alla varit där. Ändå är det lätt att glömma hur det känns. Att inte bli vald. Att anstränga sig, men inte nå hela vägen fram. Att vänta på något och bli besviken. Allt fler i Sverige lever i väntan. På första lönen. På de första jobbkompisarna. På en första chans. Om Sverige ska hålla ihop behövs fler jobb. Inte bara för dem med hög utbildning. Inte bara för dem med en viss bakgrund. Utan jobb för alla. Vi lovar att göra allt vi kan för att Sverige ska ha en arbetsmarknad där alla har en framtid. Men vi klarar det inte själva. Om Sverige ska hålla ihop måste alla parter på arbetsmarknaden ta ett gemensamt ansvar. Vi har ett löfte att ge. Vi lovar att ge fler en första chans. I våra butiker, kiosker, varuhus, lager och e-handelsföretag. Vi lovar fler jobb. Om bara tröskeln till det första sänks. Det är handelns löfte.